Hej och välkomna till Mr. Jatsis hems kanal. Idag ska vi göra något mycket, mycket speciellt. Och idag har jag med mig min son Alexander. Och han kan ju lika bara berätta, vad ska vi göra idag? Jag tänkte vi skulle visa min legostad jag har inne på mitt rum idag. Ja, vi kan titta lite på vad vi har byggt. Eller han har byggt, rätt och sagt. Vi har hjälpt till lite grann och så. Och det har gått en lång period när vi har hållit på med detta. Så nu kan vi se en del av det vi har byggt. Följ med här. Här ser vi en del av det han har byggt. Nu ska Alexander börja berätta om bit för bit så långt vägen går här framåt. Varsågod. Här borta har vi en stor utanför ett köpcenter. Har vi hela den här vägen. Här. Men de säljer lite allt möjligt här. Och här nere. Här har vi en hattaffär som går hela här. Ända bort hit. Sen har vi koppar här också. De säljer. Eller muggar. Här borta är mer hattar. Och här borta är det en tankbil. Och så står det sån här där bak, den kan hämta med bensin. Och här borta står en buss som ska köra bort till busshållplatsen här borta. Där. Och här borta har vi lite djuraffär också. Och ett laboratorium här. Då går vi vidare, och här har han byggt ännu mer grejer. Här, borta, har vi Minecraft i Lego. Och här borta har vi min stora rymdstation. Inte så stor nu, men rätt liten just nu. Här borta har vi parkering. Och här har vi en glassbil också. Och här fortsätter den stora staden. Här är en affär. För mat, en mataffär alltså. Och här borta har vi en polisstation. Här har vi en cykel, skateboard och så här. Och här har vi en pizza för. Här bakom den pizzan ute. För att det är sommar här. I denna staden. Här borta
har vi ett stort legohus ute i vattnet. Och det är från Spindelmannen, va? Amazing Spider-Man 2. Till och med det. Och där borta har vi en fiskebåt som de fiskar utanför. Han har fått napp, men han har inte hunnit dra upp linan än. En annan bit av polisstationen också. Här är så mycket och så stora grejer i denna stad. Och det är ju många fler saker som kommer att byggas till efterhand. Mm. Och sen så har han börjat lite med en underjordisk bygge här nere. Men detta är rätt så nyligen påbörjat, så det har inte hänt sådär jättemycket än. Men här är resultatet i alla fall. Det är underjordisk grotta det här jag har börjat bygga. Här nere är inte särskilt mycket färdigt. Mycket kvar att göra. Sätta dem fint upp och sånt igen. Men det är början till en stor värld som också där sen ska jag sitta plattor och sånt här nere. Och här inne har vi början till en liten undervattensbygge. Som är heller inte riktigt färdigt. Hitta lite allt möjligt som har ramlat ner uppifrån där nere ju. För att jag har inte hunnit plocka upp allt som har ramlat ner och sånt heller. Mm. Det är lite sånt allt möjligt här. Här ligger alla gubbarna i den. Mm. Jag tar loss dem och sånt. Jag har inte hunnit bygga färdigt här nere. Men sen en dag blir jag färdig med allt detta. Och den dagen vet man inte när den blir. Eller rättare sagt, man blir ju aldrig riktigt färdig. För det finns ju hela tiden Lego att köpa och bygga med. För det finns så otroligt mycket Lego i världen så det är nästan omöjligt att ta allt. Men det var nog allt för den här gången, tror jag. Ja. Ja. Yeah. Alexander och Mr. Yatzy, vi tackar för den här gången. Och det kommer komma fler saker efterhand som Alexander kommer vilja visa när staden växer. För Lego-staden, den kommer alltid att växa. Så vi tackar för oss. Glöm inte att kommentera att ni kan här nere. Och glöm inte att prenumerera. Tummen upp till oss. Tack och hej. Mr. Yatzy. Och Alexander. Hej då. Mr. Yatzy. Go!